Agneta, vad gör du med honom? Vad gör du med Bettan? Smakar du på honom lite? Nej, det är ju Bell som ligger där. Han såg fel. Det var ju lilla syrran. Ja. Och vem är det då? Det var det Bas. Åh, Bas trött. Ja. Det är borta ligger Baloo och sover. Nej, vad ger han en kul storebror? Mm. Ligger han och sover där?